när folk har lite... Se till innan du ska trycka i den. Det skulle jag. Jag kan förstå att du hade problem med din öronpiercing. Du har lite tjocka rörsnibbar. Ja. Ja, det är någon som gör det, vi kan... Jag är förvånad, det var fruktansvärt lite, det kändes. Kan slå på den om du vill. Kan slå på näsan. Ja, nej, jag räknade verkligen med... Smärta och obehag. Var glad. Känner du det då? Ja. Lite bra? Ja. Det ska jag stöda. Är den igenom? Jajamän. Kroppen erbjuder väldigt lite motstånd. Nej, men om du tittar på tatuerare liksom, man kan göra, om vi säger att de gör en tatuering om dagen. Mm. Och tjänar in 2000 på den, och det är inte så stor tatuering, det är 2 timmars arbete då, med en normal tatueringstaxa. Och så tar det 5 dagar i veckan, 4 veckor i månaden, det är 40 000. Mm. Då behöver du inte ha så många kunder. Nej. Och om du har återkommande kunder, stammisar som man säger, ja, då behöver du inte alls ha stor kundkrets för att kunna linja den helt och hållet på det. Piercer däremot måste ju liksom verkligen jobba för pengarna. Mm. Det är roligt. Tycker du bäst om tatueringar eller piercingar? Tycker jag om bägge delarna. Problemet är att jag inte tid. Jag tycker att det är roligt att tatuera för hand. För jag kör ju bara för hand. Mm. Jag tycker det är skitroligt. Problemet är att det är svårt med tiden. Mm. Vad menar du med för hand? Jag tatuerar utan maskin. Coolt. Det är skojigt. Mm, jag förstår det. När man inte har maskin som binder upp dig så kan man använda tekniker som är möjliga att göra med maskin. Ja. Man blir frikopplad från maskinen. Och då kan man göra jättemycket konstiga saker, annorlunda sätt helt enkelt, göra vissa grejer på. När man tar fel med maskinen så är maskinen som gör arbetet åt dig, och då är det väldigt svårt att göra vissa så här små moment och sådana saker. De hade inte vill göra sin tatuering här. De kan tatuera en liten folkvagnsbuss. Ja, jag vet inte. Och klämma lite. Känns det okej? Ja. Klämma lite hårdare. Så tänkte jag köra vårdigt försiktigt, okej? Ja. Det är en tuff brud. Gick det bra? Ja. Brosket där uppe är inte så skönt. Nej. Det är väl faktiskt för jävligt obehagligt. Mm. Jag försöker alltid pierca så nära. Så det är ingen ursäkt mot något. Jag vet inte, skönt. Jag försöker alltid pierca så nära tjocklek på smycket som jag kan göra. Mm. För det är ju oftast mindre skada på kroppen, och jag tycker att det läker snabbare, kroppen lättare reparera.